Ja, då ligger vi 70-80 här. Har jag ju en förbrukning på 1,7 liter per mil då. Det är ju fullt överkomligt. Bra pendlarbil här ändå. Hallå, hallå. Hej! Hur är läget? Jo, det är bra. Jag är frisk och kry. Ja, det är bra. Är du färdig nu då? Man blir ju aldrig helt färdig med sådana här bilar, men så pass jag kan visa upp en kanske. Hyfsat färdig kan man säga då. Ja, här har vi liket då. Nej, men jag har fått hyfsad puts på nu. Jag har fortfarande kvar delarna jag inte lackat, så behöver man ju, jag polerar, jag har inte hunnit. Det har inte varit så bra höst eller sommar för det riktigt. Så det har jag kvar att göra, så man får lite översikt med det. Men har du jävlas mycket? Ja, det har jävlas en hel del måste jag säga. Så jag måste säga att jag har tagit det hyfsat bra ändå de gånger jag har gjort det. Man har ju bara fått bita i det sura äpplet och göra det ordentligt. Jag har ju fått driva ner kamremmen och vattenpumpen och allting en extra gång eller flera gånger. Jag köper inga skitdelar när jag bygger motorn, utan det var ju typ en Febji vattenpump. Då hade de skickat med en för liten O-ring, och när jag satt ihop det så såg jag ju och körde igång bilen och såg att det läckte ju fortfarande. Då var ju O-ringen för liten och jag såg att det läckte från vattenpumpen, så det var ju bara att riva ner allt igen. Jag har fått riva ner växellådan en extra gång, för då upptäckte jag att bilen ville ju inte gå. Jag provstartade första gången så gick han fint, och sen gick han bara sämre och sämre, och sen startade han bara med riktigt hög spänning på batteriet. Jag felsökte i säkert 2-3 månader. Men till slut så insåg jag, fan, den här timingpinnen har ju gått av på svänghjulet, så att min vevaxlivare har inga signaler. Så det var ju bara att riva ner hela växellådan igen och svetsa på en ny timingpin och så upp med svänghjulet igen. Då jag kunde för första gången vara ute och köra bilen ordentligt, så hörde jag att det var ett missljud någonstans. Ja, då var ju diffen trasig, då var det ett vinande ljud i diffen. Som tur var så hade jag en gammal diff liggande då, från den röda Audin. Så det var ju bara att riva ner diffen och så sätta upp den andra jag hade liggande då. Så man har ju fått klia sig i huvudet några gånger. Som det är nu, jag bor i Huskvarna och jag har ju bilen i Tidaholm. Jag är från Tidaholm från början. Hela projektets gång så har jag haft i princip 7 mil enkel väg för att åka och skruva med bilen. Så det gäller ju att jag har varit riktigt effektiv under tiden jag grejar. Trots allt så har det funkat väldigt bra ändå, för istället för att gå ut och greja 1 timme varje kväll så har man ju kanske kunnat samla på sig grejer under någon vecka eller 2 då, när man inte är och skruvar. Och så när man väl kommer på plats på en lördag eller söndag exempelvis då, så kan man ju ligga i och vara väldigt effektiv. Det har jag faktiskt gillat mycket. Det blir inte riktigt den stressen då, som när man vill hela tiden jaga grejer, så här, utan då har man fått acceptera att men nu kan jag inte fortsätta, och så får jag ta det nästa gång. Och så får man skriva upp en lista på vad man ska göra och så. Men jäklar vad fin den blev. Ja, jag är hyfsat nöjd. Det är ju approachen på det här projektet är att jag vill lära mig liksom. Jag var ju tvungen att lackera sidan av bilen, och jag tyckte fronten jag fick med var lite dassig, mycket stenskott på och grejer. Huven var lite rostig vid grillen kanske. Och så skärmen var också lite halvdassig, så jag insåg väl det till slut att jag vill nog lackera den, och då ska jag lackera den och så gör jag det själv helt enkelt. All eloge till de som jobbar inom lackering, för det är riktigt slitjobb alltså. Förarbetet var ju tungt, måste jag säga. Så jag höll väl på den här vintern nu 2023, har jag hållit på och spacklat och slipat, och jag har ju gjort fel och fått göra om, och ja, men det är så det ser ut när man lär sig saker. Så exempelvis, jag började ju alldeles för tidigt med för fint papper, så jag stod ju och gned en hel eftermiddag med för fint papper, och så det hände ju ingenting. Så jag insåg att jag kanske ska köra lite grövre papper. Och, ja. Det är ju som det är. Men slutprodukten av det jag har lackerat är jag väldigt nöjd med. För jag har ju lackerat då höger framskärm, huven, framkofångaren, ja, sidan på bilen då som brann lite grann, och bakstöten då. Och den som blev bäst av allt det här är väl framstöten, för den gjorde jag sist. Så den blev jag väldigt nöjd med. Men det är någon rinning här och var, men det är ju bara, så länge det är en rinning så är det bra, för då kan man gå fram med sicklan och så lite sandpapper och få till det sen. Så att det har jag inte hunnit med än, men det blir väl 2024 års projekt. Och sen även nu när man lackerat vissa delar så ser man ju att listerna behöver göra någonting vid, så det kommer jag ta tag i nästa år också då. Det blir lite mysarbete, ta ner dem och så slipa ner och så lacka om då. Sen så behöver ju bilen även ha en polering också då, nu när jag har vissa delar nylackerade och den gamla är den gamla färgen då. Så en polering nästa år blir det med. Ja, jag ser ju bara skavankerna just nu. Det finns ju mycket puts att göra här med såklart. Det är ungefär så här det ska se ut från en original S2 från 91. Det är en 20-ventilare Audi-motor då, en 5-cylinder då. Det här är en riktigt klassisk Audi-motor egentligen. Det är det här man ska ha om man vill ha en Audi enligt mig då, från 90-talet. Eller 80-talet då. Och de här heter ju Audi 3B, heter motorkoden för den här motorn då. Och 3B det innebär
att det är ju en turbo på den här motorn då. Den röda Audin hade ju från början en sugmotor och den motorkoden är 7A heter den då. Men den är ju fortfarande en 20-ventilars 5A då. Det här är ju härvan jag fick med till vänster där. Det är ju del av motorhärvan då som man fick med från han i Gnosjö då. Så det har nog förmodligen suttit på en röd Audi S2 en gång i tiden där. Bilen hade ju gått hyfsat långt så att det var ju klassiskt att ventilstyrningarna på avgassidan var ju ganska glappiga. Då lämnade jag in cylindertoppen till Jan där på Primoto så han fick plana av eller däcka av cylinderhuvudet och sen byta styrningar och göra en fräsning då, en mirafräsning på ventilsätena där. Så jag har ju hela tiden försökt inte vara dum utan man får ju bygga smart så att man inte stöter på fel senare för det har ju varit tillräckligt med fel ändå. Så man plockar ner igen då och så krånglar då. Jag monterade ihop bilen med den servopumpen jag fick med och så att det läckte där. Då var ju godset sprucket på den så då fick jag ju plocka ner det igen och så jaga tag i en ny servopump eller en annan servopump. Förra sommaren då märkte jag när jag hade kört bilen ett tag att bromsarna låg på mer och mer. Då var det ju huvudbromscylindern som var kass. Så det var ju bara att plocka ner det och så slänga på en annan huvudbromscylinder. Den tog jag faktiskt från donatorbilen. Så det har ju varit mycket upp och ner och fram och tillbaka och krångel. Men till slut så ger man sig inte så går det ju till slut. Original så är det 220 hästar och den är ju fortfarande original så 220 har ju den här. Från att ha gått från 740 häst till 220 det är ju en liten förflyttning i effekt. Men det blir skönt att bara ha den här som en glassbil egentligen. Kunna ta ut den på sommaren och inte behöva oroa sig att man väsnas hos grannarna eller vad som helst. Det är en helt vanlig bil egentligen kan man ju säga då. Långt bak i tiden så har de nog bytt avgassystem på den så det sitter ett Ferritta-system på, rostfritt. Men då, på den tiden kanske man bytte systemet kan jag tänka mig bara för att slippa problem med rost. Så man tänkte väl inte kanske på att ja, men det vore trevligt att höra en Audi 5 med 20 ventiler på samma sätt. Det är katastrofdåligt ljud. När man gasar då hör man motorn mer än själva avgassystemet bak. Det är katastrof. Så jag vill nog plocka av, eller jag måste plocka av den mittre ljuddämparen i alla fall så jag får fram lite ljud. För nu är den riktigt ledsam att åka i måste jag säga. Sen har jag fått göra en undantag då för jag vill ju ha ett par andra framlykter, så kallade projektorlykter då. Och där fick jag göra ett undantag för senare modeller av den här Audi S2 kom med projektorlykter, jag tror från 94 och framåt. Som det har blivit idag så är det helt hopplöst att så köpa Eurospec eller europeiska projektorlykter till en Audi. Jag tror du kanske får betala säger mellan 12 till 15 000 för ett par lykter alltså, som är hyfsat skick. Men då var jag lite kanske dum eller snår. Då är jag medlem på ett Facebookforum bland annat då, från England. Så det här är faktiskt engelska lykter har jag på bilen. Just för looken då. Sen det finns en liten ratt, en liten sån spak på lyktorna på engelska lykter. Att när engelsmännen åkte över från England då till Europa. Då kunde man öppna motorhuven och så dra på en spak. Då drar du ner så du inte bländar dina medtrafikanter då. Så det har jag gjort på de här. Så att jag inte bländar dem jag möter. Nu har jag inte hunnit köra så mycket sen när den var besiktad då. Men det kommer nog funka ypperligt för mig att ha de lyktorna tror jag. Det är samma sak, listerna på sidan av bilen, de nedre på dörrarna, de är ju kända för att gå sönder jättemycket. Jag trodde att de var bra på min Donator Audi, det var de ju tyvärr inte. Så det har varit en evig jakt innan jag fick tag på riktigt bra. Och det var samma sak där, det var ju någon som hade sett att Audi har ju en hemsida eller en del av Audi som heter Audi Tradition. Där kan du köpa nyproducerade till gamla Audis då, nyproducerade delar till gamla Audis. Och där tror jag, då hade de tagit slut när jag började kolla på de här. Och då kostar de kanske ett helt kit för 5 000 eller något sånt där. Då kunde du få alla listor. Men då var det någon som hade varit smart och så köpt upp många av de här då, och så la ut på eBay. Så nu tror jag priset är uppe på, bara för de här nedre listorna så kan du få betala mellan 10 till 13 14 000 bara för listorna. På enkla jäkla plastlistor liksom. Men då hade jag lite flyt när vi var på lokala skroten här utanför Tidaholm i somras. Då hittade vi en Audi Coupé. Ingen S2 då, utan en Audi Coupé som har samma kaross som den här bilen. Med lister som såg väldigt bra ut. Så att jag lyckades ju hitta på våran lokala skrot sådana lister då. Som jag satt på den här bilen. Så vad fick jag betala för det? 200 kronor eller något kanske, knappt det. Så det var lyckat. Då var man riktigt nöjd måste jag säga. Vi rensar den bilen för övrigt. Vi plockar både kofångare fram, bak, inredning och allting. Man får ju passa på när tillfälle ges. Var inredningen fräsch då när du köpte bilen? Ja, den var fräsch.
Den har nog inte blivit upputsad på ett gäng år. Så det har jag kvar att göra. Men det har jag inte hunnit än riktigt. Här på stolarna så finns det ju lite att göra. De har ju varit med ett tag, så jag menar det ska man ju fixa till sen tillfälle eller tid ges då. Jag är väldigt nöjd med instrumentpanelen. Har ju fått till allting. Här var ju en salig röra innan då. Så nu är allt på plats och alla kontaktstycken och sånt funkar. Men det är ju bara så här små mysjobb kvar här inne egentligen. Alltså, det saknas någon ny, det har slocknat någon diod där i mina 3 apparaturer där nere. Men det är ju sådana grejer man kan göra snabbt och smidigt. Och man behöver inte, liksom, det är inte samma sak som att riva ner en växellåda liksom. Och sen är det här klassiska ratten man har på S2. Det ska ju vara den här ratten helt enkelt med 3-ekrad och så tunn och fin. Just när det gäller mätarhuset där har jag fått plocka isär hela mätarhuset och byta ut de små elmotorerna som driver visarna. Det var lite meck, och jag fick även byta ut tankmätaren eller tankklockan bakom där, för den var ju helt utsliten, det fanns ingenting kvar på den. Så det har varit lite jobb, men det var lite så här småpill och gött jobb. När man får vara lite fokuserad och pilla med så här små grejer. Det kan vara lite avkopplande ibland med. Sen är det ju även cruise control på bilen. Det har de plockat bort någon gång i tiden, den tryckklockan och grejer som styr det. Så det är jag på jakt efter. Det är väldigt svårt att få tag i, verkar vara. Men man kan nog ta det från en viss Audi, en A4 1,8T eller något sånt där liknande. Så det är min planering att hitta en sån på skroten och förhoppningsvis hitta en sån då. Och sen möjligtvis kanske att jag gör om taket någon gång framöver också. Lägger på sån mocka eller något liknande. Men det får vi se när det blir. Bara känslan av att så mycket funkar på bilen är jag ju så glad över. Alltså bromsarna tar bra. Visst, det är fortfarande lite småskavanker som jag inte hunnit med att fixa, men det här grunden sitter ju där verkligen. Nu ser jag ju mätaren att den laddar ju bra och jag har ju bra oljetryck och bra temperatur på oljan och jag ser hur mycket bensin jag har i tanken och allting. Det är så lätt hänt att man struntar i att fixa de här små sakerna, men det tar ju bort så mycket av helheten liksom. Och det är därför jag tycker det är så kul nu när man väl är ute och åker, att det funkar ju så bra som det faktiskt gör då. Jag kanske bara åkt typ 10 mil sedan jag besiktigade bilen egentligen, och så nu är jag ju fortfarande lite nervig av med att ha koll på alla temperaturer på vattnet och oljan och sådär då. Men ju mer man kör så förhoppningsvis blir man ju, desto lugnare blir man ju då. Ja, då ligger vi 70-80 här, har jag ju en förbrukning på 1,7 liter per mil då. Det är ju fullt överkomligt, bra pendlarbilar ändå. Ja, nu är jag ner på 1,5 liter. Det får man ta när man åker så här gött. När man kommer till sånt här ställe, då har man ju kvar arvet från den röda Audi. Då skulle man ju kunna tänka sig att göra en donut här, men det ska vi inte göra idag, tror jag inte. Det hade varit lite dumt. Då rycker jag bara sönder den här bilen och det orkar jag inte ta tag i nu. Oj då. Oj då. Det är inte riktigt lika mycket kräm som i den röda Audi, men det duger gott och väl nu för tiden. Nej, men det ska bli skönt sen när jag väl nu i vår, sommar sen kan fylla AC:n och få AC:n att fungera till fullo. Jag har inte vågat fylla den än, för att jag vet ju inte om jag behöver dela ledningen igen, om jag behöver komma in till och byta någonting. Och sen då när jag väl gjort det, så man har fungerande AC och allting, då kommer jag fylla på ytterligare den här helheten, att det känns så roligt att åka bilen när man har fixat så mycket som man har gjort då. Så det är ju en härlig känsla. Hoppas att du gillar åkturen. Jajamän. Det är gött att höra. Flashbacks när jag var barn. Hörru, vilken härlig bil. Ja, jag har väl landat i något hyfsat tycker jag faktiskt. Det ska bli riktigt gött att åka ut med den på sommaren nu. Jättebra jobbat. Hatten av. Tack, det har varit en del slit till att stå här, måste jag säga. Tusen tack för att du har tagit din tid. Ja, tack detsamma. Så hörs vi framöver. Hej då. Hej på dig. Hej då.